Hej, Henrik Lundqvist här. Jag har haft ett pass som heter Trackman och Driver. Jag har pratat om vissa saker och det första var lite bollflygslagar. Där bollen startar, dit pekar bladet. Så är bladet orienterat vänster, startar bollen till vänster. Är bladet orienterat till höger, startar bollen till höger. Skillnaden mellan blad och spår i en skruv. När vi står och slår och har ett spår som är till höger om blad, får vi vänster skruv. Har vi ett spår som är till vänster om bladet, får vi höger skruv. Den andra och sista grejen är vart på klubban jag träffar. Ju längre ut mot tårn, ju högre hastighet får jag, men även en tendens till vänster skruv. Mer mot hälen, höger skruv och mindre hastighet. Ovanför centrum och mitten så kommer jag få lägre spin och en högre utgångsriktning. Under mitten, jag får mer spin och en lägre utgångsriktning. Så vi försöker träffa bollen i mitten, ovanför mitten och om någonting mer ut mot tårn. För att skapa lite mer vänsterskruv, lite högre utgångsriktning och speciellt högre fart. Prova det här nu och sätt på en lapp. Och så står ni och jobbar lite grann med start och riktning. Och så drar ni till kulan. Jag vet att det finns mycket mer fart där i. Och det är viktigt att jobba fart. Lycka till! Nu kör vi!